Hej, välkomna hit. Då kommer vi att starta med att spela in och vi välkomnar Nils Bergenström på den här föreläsningen. Tack. Tack. Roligt att vara här, roligt att vara i Halland, höll jag på att säga. Det är ju inte riktigt, men nästan i alla fall. Det är skönt att man kan göra det på det här sättet numera. Det har blivit så mycket enklare efter pandemin att få delta i hela Sverige och hela världen och sprida de kunskaper som jag har kring de här bitarna. Så att, det är faktiskt bra, det är saker vi har lärt oss. Jag heter Nils Bergenström. Jag är psykolog och arbetar kliniskt på Neurorehab NUS här i Umeå, där jag framförallt träffar personer med traumatiska hjärnskador. Det vill säga de som har slagit huvudet och fått skador i hjärnan, där ju trötthet är en vanlig och faktiskt det vanligaste symptomet som man lider av när man har långvariga symptom efter sådana skador. Men det är ju också ett symptom som man har när man drabbas av i princip vilken åkomma som helst som påverkar hjärnan. Så det jag kommer att prata om idag är egentligen ganska generellt. Inte bara traumatiska hjärnskador, även om det är där jag har min kliniska erfarenhet. Jag pratar om alla former av skador mot hjärnan egentligen, och egentligen hjärntrötthet då. Generellt för alla grupper. Nu ska vi se, vart är rätt nu? Jo, nu bör ni se rätt skärm, hoppas jag. Som sagt, jag är psykolog. Jag är också universitetslektor i psykologi vid institutionen för psykologi i Umeå universitet, och där jag undervisar främst då, kring hjärnskador, neuropsykologi och trötthet. Och det är kring trötthet som min forskning ligger också mest. Tidigare har det varit just på skallskador. Just nu fokuserar jag en hel del på långvarig smärta också. Jag kommer inte prata så mycket om min egen forskning. Ja, det kanske kommer någon slide på det. Utan jag kommer framförallt att dela med mig av vad mina patienter har lärt mig genom åren, skulle jag säga. Och den här föreläsningen, det bygger på en rätt gammal föreläsning jag har gjort, men med lite nya grejer. Men den är skapad till personer som själv lider av hjärntrötthet. Så har ni själv varit med om saker och drabbats av hjärntrötthet, så kommer ni nog känna er rätt så träffade. Men givetvis anhöriga tror jag också med fördel kan ta del av det här. Eller arbetsgivare eller personer som jobbar med personer som har hjärntrötthet. Även om professionella väl till stor del bör känna till det jag ska prata om. För som sagt, det är inte rocket science direkt jag ska ta upp. Det här är det jag har tänkt ni ska få med er idag. Lite sinnesro. Lite lugn. Lite mod och lite vishet, kanske lite mer kunskap om de här bitarna. Jag återkommer till det här i slutet. Så här tänkte jag lägga upp det. Jag ska dela upp föreläsningen i två delar. Jag pratar ungefär en halvtimme, sen tar vi en paus och så pratar jag en halvtimme till. Första delen egentligen tänkte jag prata om vad hjärntrötthet är. För vi måste lägga så pass mycket tid och så mycket fokus på att lära oss vad hjärntrötthet faktiskt är. Sen efter pausen så tänkte jag prata om hur man kan hantera sin hjärntrötthet. Hur man kan prata om sin hjärntrötthet och hur man kan leva med sin hjärntrötthet. Och det kommer ju utgå från första delen egentligen med hjärntrötthet är. Så jag lägger mycket fokus på just det här. Som sagt, har ni frågor, ställ dem i chatten, så då försöker vi fånga upp dem efterhand. Annars så kommer vi ha tid på slutet också att svara på lite frågor. Så att vi tar ett litet
en liten samling där så vi kan samla upp alla frågor om ni verkligen vill ställa dem muntligt. Men frågor under tiden ställer ni i chatten. Så, om vi börjar med vad hjärntrötthet är då. Så är det så här, ibland brukar jag ha en föreläsning som jag kallar hjärntrötthet eller vad vi nu ska kalla det. För trötthet är ju egentligen inte det handlar om. Jag menar, alla är ju trötta nu eller då. Trötthet är vanligt också vid olika former av sjukdomar, men också då hos den friska populationen och vid olika former av ansträngningar. Jag menar, om man anstränger sig fysiskt och liksom tränar eller går ut i skogen och hugger ved eller bygger på sitt hus och så vidare, då blir man trött i sin kropp. Då får man det som kallas fysisk trötthet. Det kommer vid fysisk ansträngning och sen då går man och vilar en stund och då känner man sig pigg igen och så kör man på. Det är någonting helt annat än det jag ska prata om idag. Det finns också något som kallas för psykisk trötthet. Och det vet ni som har varit deprimerade eller ni som känner personer som har varit deprimerade, att då blir man som låg, man blir orkeslös. Men det är inte samma trötthet som den vanliga tröttheten heller, för man kan inte vila sig fri från den. Den är liksom konstant. Man är liksom nere och man är trött mer eller mindre hela tiden. Vila hjälper inte. Men det jag ska prata om idag, hjärntrötthet eller mental trötthet, det är någonting som uppstår vid mental ansträngning eller när hjärnan utsätts för mycket intryck. Sådär. Vila hjälper vid hjärntrötthet, men inte på samma sätt som vid fysisk trötthet eller vid normal trötthet så att säga. Och det är den här formen av trötthet som jag ska fokusera idag. Den är speciell på det sättet att orken avtar mycket fortare än vad som är normalt. Och ibland går det väldigt, väldigt fort. Man kan sitta på en sån här föreläsning och vara med och lyssna och känna sig ganska lätt. Och så helt plötsligt har man bara gått över sin gräns. Och då är det som att man går in i väggen eller rullgardinen går ner eller någon trycker på off-knappen, brukar folk beskriva det. Så. Och har man gått så långt, då är det inte så mycket annat som gäller. Ja, men då är det hem och vila och då kan återhämtningen ofta ta ganska lång tid. Ibland kan tröttheten hänga i flera dagar eller flera veckor om man har överansträngt sig väldigt, väldigt mycket. Och det är också ett sådär speciellt karaktäristika av den här hjärntröttheten, att återhämtningen kan ta väldigt, väldigt lång tid. Vilka är det som drabbas då av hjärntrötthet? Vad är det som orsakar hjärntrötthet? Ja, alla, som jag sa från början, alla former av påverkan på hjärnan. Det spelar ingen roll om det är skallskador eller om det är stroke eller om det är neurologiska sjukdomar som MS eller Parkinson, demenser och så vidare. All form av påverkan på hjärnan gör att man får den här tröttheten, i princip. Men det finns också andra saker som gör att man får den här hjärntröttheten. Ni ser här, cancerbehandlingar har jag, utmattningssyndrom, stress, inflammationer, tumörer, även psykiatriska sjukdomar till viss del, långvarig smärta. Sådär. Så det finns ju väldigt många som går runt och lider av den här hjärntröttheten. Det har cirkulerat en siffra i dagspressen på ungefär att det ska vara 200 000 svenskar som lider av hjärntrötthet. Vars den siffran kommer ifrån, det vet inte jag. Och när jag såg det i en artikel som skulle in i Läkartidningen som jag granskade, då ställde jag faktiskt frågan till författarna om det fanns en källa på den. Men de hittade ingen källa och då tog de bort det. Så vi vet faktiskt inte hur många det är. Men att det är väldigt vanligt, det är någonting som vi kan säga. I alla fall, bland många olika patientgrupper. Och det speciella med hjärntröttheten, det är att det finns flera olika anledningar till att hjärntröttheten kommer och att man blir mer trött. När man tänker på hjärnan liksom, ja, men, och att bli trött i hjärnan, då tänker man kanske mest på mental ansträngning. Jag menar, man sitter på jobbet där och betalar räkningar eller fyller i något system eller räknar kassapengar eller ja, vad man än gör. Man anstränger hjärnan och man blir trött.
Och givetvis är det så för även personer som lider av hjärntrötthet. Så. Men ofta så är det så att det krävs mycket mindre mental ansträngning. Man kanske inte orkar jobba som tidigare. Man kanske inte orkar jobba överhuvudtaget för det blir för mentalt ansträngande. Det kan vara så att det kan vara nog med mental ansträngning bara att försöka få ihop handlingslistan som man ska skriva in för att man ska gå och handla, och då måste man vila inför det. Men det där skiljer givetvis väldigt stort från person till person. Och så som sagt att det här kan komma, tröttheten kan slå till väldigt fort. Man kan känna sig pigg och så tar det bara någon minut av mental ansträngning så har man överansträngt sig och så är den dagen förstörd. Men det är bara en aspekt av hjärntröttheten. En annan aspekt, och kanske den viktigaste skulle jag säga, det är det här med många intryck. Personer som lever med hjärntrötthet, personer som har en skadad hjärna då, om man uttrycker sig på det sättet. Det blir som att den hjärnan tappar sitt filter. En frisk hjärna har ett filter runt sig som filtrerar bort onödig information. Och det här vet ni om själva, att man, när man sitter till exempel hemma och så tycker man att man har det lugnt och skönt. Och så stänger frysen av, alltså kompressorn åt, eller en fläkt stänger av, eller man kan säga att strömmen går för hela huset så ventilationen blir helt tyst. Då hör man hur mycket ljud man faktiskt har utsatts för. Men man har inte tänkt på det. För att en frisk hjärna har liksom ett filter som filtrerar bort alla de där intrycken. Men en skadad hjärna, ofta är det så att det här filtret har försvunnit. Vilket gör att alla de där intrycken går in i hjärnan ändå. Man kanske inte tänker på det, för man behöver inte vara medveten om det. Men hjärnan bearbetar informationen ändå. Till skillnad från en frisk hjärna som faktiskt, där kan man se i hjärnabildningsstudier att det tar bort bearbetningen av sån onödig information. Och då går det ingen energi. Men för den sjuka hjärnan så tar det energi. Det kommer intryck, det bearbetas, det tar syre, det tar socker. Och då blir man trött mycket snabbare. Det här gör ju att många tycker det är väldigt jobbigt att vara ute i stimmiga miljöer där det rör sig mycket folk. Där det lever om mycket. Alltså gå i affärer brukar många säga att det är det värsta som finns. För där är det så mycket intryck, både syn och hörselintryck. Sådär. Gå på hockeymatcher eller fotbollsmatcher eller gå på släktkalas där det är mycket folk som pratar och så vidare. Det kan göra att man blir trött väldigt, väldigt mycket fortare. Och många behöver då hantera det med hörselproppar eller solglasögon eller keps eller vad det nu kan vara. Jag kommer till det sen när vi ska prata om att hantera tröttheten. Nästa bubbla som jag vill prata om som också är viktigt att tänka på när det gäller hjärntrötthet. Det är det här med känslopåfrestning. Det här är också något man vet, man känner igen från den vanliga tröttheten. Är man trött, då får man svårare att hantera känslor. Det är som att de här försvaren man har för att mot de starka känslorna, de är liksom borta. För personer som går runt med hjärntrötthet så kan det vara så hela tiden. Vilket gör att känslorna mycket lättare bubblar upp. Och man blir lättare arg, irriterad, man har kort stubin. Eller man får lättare att gråta, liksom. Man får de här känslosvallningarna som är mycket starkare. Så. Och starka känslor, det är någonting som verkligen tar energi och som då bidrar till att tröttheten blir ännu värre. Men inte bara känslor utan även tankar kan ge hjärntrötthet. Det hänger ihop lite grann med det här mentala ansträngning. Men jag vill ha det som en egen bubbla. För det är så, vår hjärna står ju aldrig still. Alltså, vi kan aldrig säga åt hjärnan att tänk inte på någonting, utan den rullar alltid, va? Lever man då ett liv som man kanske inte hade tänkt sig att det skulle vara, man har liksom symptom, man har svårigheter, så är det väldigt ofta att man fastnar i negativa tankebanor och maler sådana tankar på hela tiden, ja, då kommer man bli ännu mer trött.
Därför jobbar vi väldigt mycket med till exempel mindfulness och avslappningstekniker och så vidare för att minska den här snurren av tankarna för att då minska hjärtröttheten. Och så givetvis den sista bubblan, det säger sig själv, avsaknad av vila. Men det är ändå svårt, för det är så att det krävs ofta mycket mer vila än vad man tror. Och ofta, både oftare och kanske längre vilor än vad man tror för att hantera sin hjärntrötthet. Och man kan tycka att det är konstigt att en vuxen kar behöver gå och lägga sig på dagen och vila, kanske sova och kanske göra det flera gånger. Men det kan vara det som behövs för att man ska må så bra som möjligt och för att hjärntröttheten inte ska ta över. Jag vill visa ett exempel på det. Generellt så ser det ut så här för många att när de vaknar på morgonen, då är de som minst trött. De kanske inte är lika pigga som de var innan de drabbades av sin hjärntrötthet, då kanske man ligger här nere. Men de flesta mår bättre då. Och så över tiden som dagen går, så då blir man tröttare och tröttare. Men får man då till en vila mitt på dagen, ja, då kan man sänka tröttheten lite grann. Kanske inte ner till liksom de här grundnivåerna, men lite grann. Men sen återgår man i arbete eller aktivitet, umgås med familjen och så vidare. Och tröttheten ökar över dagen. Tills i slutet av dagen är man väldigt trött. Och då är det bara att gå och lägga sig och sova. Nu skulle man ju kunna tro att om man hade det så här, att tröttheten bara ökar och ökar, så att det som skulle fortsätta så successivt och så skulle vi få göra kväll lite tidigare. Men problemet för många blir att tar man inte den här vilan mitt på dagen när man ska ta den, då blir det helt plötsligt bara puff, då slår tröttheten till. Man överanstränger sig och då är det bara att gå hem klockan 2 på dagen eller lägga sig och sova för natten redan vid middagstid. Sådär. Och har man då överanstängt sig på det sättet så kan det som sagt ta väldigt lång tid att återhämta sig, och gör man det frekvent och ofta, då kommer man bara att må sämre och må sämre. Det kommer en bild på det så småningom. Problemet med det här och med den här hjärntröttheten, det är att den varierar. Det här är från en studie som jag inte har publicerat, men som jag tycker den är bara så fin, den här bilden på något sätt, för den visar precis hur hjärntröttheten fungerar. Det här är 60-70 personer tror jag som vi frågade flera gånger per dag, så här, hur trött är du idag? Eller hur trött är du just nu? Om de skulle skatta flera gånger per dag. Och som ni ser, så det går liksom upp och ner för de här personerna. Och det är inte bara så att det är olika personer som har olika mycket trötthet. Alla de här hade hjärnskador och hade trötthet dessutom. Men det är både inom personen själv. Vissa dagar mår de bra och vissa stunder mår de bra och tröttheten känns knappt av. Medan andra stunder så mår de väldigt dåligt och tröttheten är jättehög. Och det skiljer även väldigt mycket mellan olika personer. Och det här gör ju att tröttheten blir svår att förstå. Varför mår jag så bra idag? Men igår mådde jag jättedåligt, eller imorgon kommer jag må jättedåligt. Ibland kanske man förstår det. Att man förstår att ja, men okej, det var ju för att jag var på den där festen eller för att jag gick på den där föreläsningen eller vad det nu kan vara. Men ibland så sker det här helt spontant, till synes helt utan förklaring. Och det är jättesvårt att förklara det här för sig själv. Och dessutom ännu svårare att förklara det för personer i omgivningen, som dessutom bara ser den när man mår som allra bäst. För det är då man tar sig ut hemifrån och kanske tar sig iväg och träffar någon bekant eller tar sig på den där aktiviteten. Det är ju när man är som piggast, för är man som tröttast då går man aldrig ens hemifrån. Och det gör att det här är väldigt svårt att förstå för personer i omgivningen. Det ni ser här, det är symptom av hjärntrötthet. Alltså vad det är som orsakar. Vad hjärntröttheten leder till. Och jag har redan varit inne på det lite grann. Egentligen ska det kanske vara pila fram och tillbaka mellan de här. För symptomen i sig är ju en följd av hjärntrötthet. Men de gör också att man blir mer trött. De första tre bubblorna som jag har här uppe, det är de jag kallar för de kognitiva bubblorna. Alltså tänkande bubblorna.
När man är trött i hjärnan så får man svårt att koncentrera sig, svårt att hålla fokus över tid, fokusera på det som är viktigt och sortera bort brus. Vilket gör att det kan vara svårt bara att läsa en bok eller läsa en tidning. För man håller inte fokus mer än någon minut, helt enkelt. Det är också vanligt att man får långsamhet i tankebearbetning. Det vill säga att man hänger helt inte med. Det tar längre tid att läsa till exempel. Man hinner inte med att läsa texter ens när man ser på tv. Det är jobbigt att köra bil liksom, i trafiken blir det jobbigt sådär. Många beskriver också en tanketrygghet. Komma till slutet av det man ska tänka eller ska säga, fick det ofta är det svårt att hitta ord sådär. Man kan känna sig som dum i konversationer för man hittar inte rätt ord. Och så är det många som även upplever minnesproblem. Men det ska man säga att minnet fungerar generellt ganska bra hos de flesta personer med lättare skador i hjärnan. Men det här att man inte kan fokusera eller att man inte hänger med, det gör att man helt enkelt inte kan skapa bra minnesspår. Och då får man svårt att minnas det senare, vad någon har sagt till en eller vad man då pluggar på inför den där tentan eller provet. Sen kommer vi till de tre känslobubblorna som jag var inne på. Stresskänslighet är väldigt vanligt hos personer med artritet. Stress uppstår ju när de krav man har överstiger de resurser man har. Och har man då tidigare legat på en nivå där man har orkat med så här mycket i jobbet eller i hemmet eller vad det nu har varit. Men då åker man på en skada i hjärnan och så får man den här hjärntröttheten. Ja, då går ju resurserna ner. Och om man då inte sänker kraven, ja, då blir det stress. Och det i sig, förutom att det är väldigt jobbigt att leva så tar ju stresskänslan mer energi och gör att man blir mer hjärntrött. Ökad känslosamhet var jag också inne på, lättare att bli berörd, falla i gråt, men också att bli irriterad, mer lätt irriterad, ha kortare stubin. Väldigt, väldigt vanligt. Och det här är jobbigt för många. Man upplever det som att jag är som en annan person. Jag grät ju aldrig tidigare. Liksom. Jag är en kar på 60 år som aldrig har gråtit en tår. Men nu liksom gråter jag hela tiden. Eller jag är en timid kvinna som aldrig har gjort en flura för när. Och nu blir jag liksom tokig så fort att inte gå min väg. Väldigt vanligt bland i den här gruppen. Sömnproblem kan ju låta lite kontraintuitivt. Det här är man när man tröttar och bara att sova. Men problemet är att den här hjärntröttheten, det är inte vanlig trötthet. För en vanlig trötthet, det är en signal till oss att nu ska vi vila. Men den här tröttheten fungerar inte riktigt så, utan istället för att varva ner så varvar den snarare upp. Och många får därför svårt att somna in och vila när man väl ska göra det. Och det här måste man ju hantera. Får man inte sova, ja men då kommer man givetvis bli mer trött. Ibland kan det krävas sömnmedicinering en period för att man ska få in rutinerna och få in liksom grunden för sömn. Sådär. Mycket av det i förlängningen handlar ju om en balans mellan aktivitet och vila, att man inte går över sin gräns och blir för trött. Nu har vi två frågor om jag får avbryta dig lite där. Ja, men jättebra. Jag ser. Från narkolepsi båda två. Och kan man koppla hjärntrötthet till ahedoni på något vis? Och räknas narkolepsi som hjärnskada? Narkolepsi, ja, det är ju en... Ja, det är ju inte en neurologisk skada så att den påverkar strukturer i hjärnan, men den påverkar ju signalsubstanser i hjärnan. Så ja, jag skulle räkna det som en hjärnskada, ja. Och många personer med narkolepsi är ju sån här sömnsjuka. Många upplever ju även den här hjärntröttheten som jag pratar om. Så att ja, det skulle jag säga.
Ja, precis. Orexinreceptorerna är ju skadade vid narkolepsi, vilket gör att vi inte får en korrekt neuronal signalering. Om hjärntrötthet kan kopplas till anhedoni. Det borde det väl kunna göra, men det är jag ingen expert att uttala mig om. Det vet jag faktiskt inte. Jag tror jag passar på den frågan. Så, men vi fortsätter. Oj, nu kommer en ljud från någon annan. Ljud och ljuskänslighet. Det är ett av de vanligaste symptomen hos personer som har hjärntrötthet. Att man blir känslig för ljud och ljus, rörelser, starka ljud eller mycket ljud sådär. Och det är obehagligt, kan ta väldigt mycket energi och kan behöva skärmas av liksom med, som jag sa, med hörselproppar eller solglasögon. Sen kommer vi till en punkt som är väldigt viktig, den här förmågan att komma igång, ta initiativ. Det kan vara en så enkel grej som att ta sig upp i sängen på morgonen, ta sig i soffan och ta sig upp och diska eller något. Det verkar som att tröttheten påverkar motivationen att liksom starta upp, var liksom den här startmotorn som kan behövas. Och det blir väldigt problematiskt för många personer, för ofta så upplevs man som lat, om man inte bara tar sitt ansvar när man inte har förmågan att komma igång. Och här finns det väldigt mycket saker man faktiskt kan göra för att hantera det. Men man måste ha stöd, man måste ha hjälp. Dygnsvariationen har jag varit inne på. Mentala tröttheten varierar väldigt ofta. För de flesta bäst på morgonen och förmiddagen, men inte för alla. Viktigt att lära känna sig själv där. Och så sen huvudvärk. Det kommer som ett brev på posten. Har man hjärntrötthet, då kommer huvudvärken. Och så blir man, får man mer huvudvärk, ja, men då får man mer trötthet också. Hur ser man då på en person att man är hjärntrött? Ofta är det inte så här enkelt som på de här bilderna. Liksom, att man ser att personen är trött, ser att den är sömnig. För som sagt, det här är inte sömnighet. Det här är någonting annat. Oftast är det bara så här. Man ser ingenting på de här personerna. Och det är det som gör det så svårt. Liksom. Du ser ju ut som vanligt. Du ser ju lika frisk ut som tidigare. Så du borde väl kunna jobba eller borde kunna vara med på alla våra aktiviteter. Och som sagt, ofta så misstolkas det här som lathet. Mm. Har en fråga till er. Många bra frågor om haft och solglasögon fungerar som en kompensation till det skadade höljet igen. Ja, det gör det. Absolut. Och det är så många måste göra för att hantera då den här ljuskänsligheten. Man använder helt enkelt yttre hjälpmedel. Hörselproppar, hörselkåpor. Solglasögon, keps kanske till och med, för att liksom filtrera bort onödig information som kommer in redan på den nivån, så den inte ens kommer in till hjärnan. Då behöver inte hjärnan hantera det och då blir man inte trött. Man kan inte gå runt med det hela tiden, för lite intryck ska hjärnan ha så att den får träna sig i det. Men om man måste gå på affären och handla när man är trött, då är det en jättebra grej. Fick ett tack där också. Ja, bra. Den här bilden skulle symbolisera vad man ser utanpå en person att den är trött. Men vad ser man inuti då? Vad beror det här på? Vad händer i hjärnan hos de här personerna som gör att man blir så här trött? Det vet vi inte faktiskt. Det finns vissa hypoteser om att hjärnan måste arbeta på ett mer effektivt sätt, eller om det finns inflammationer i nervcellerna sådär, eller skador i hjärnans signalering, rubbningar i dopaminsystemet.
Men vi vet inte. Och det här är ganska frustrerande för många, särskilt de som har haft skador som inte ger så här tydliga som ger tydliga strukturella skador i hjärnan, som vi ser på den här bilden. Har man en sån här fin hjärna som där den finaste avbildningstekniken vi har bara säger att nej, men din hjärna ser hur bra ut som helst. Men oj, nu har vi ett eko. Men man ändå har den här tröttheten. Ofta blir det så att man upplever sig som att ja, men hittar jag bara på då? Men det är faktiskt så att den finaste avbildningstekniken vi har idag kan inte se de här små skadorna som till exempel en hjärnskakning ger upphov till. Och därmed kan man inte fastlägga vad tröttheten beror på hos just enskilda personer. Ibland kan det se ut så här att mer eller mindre halva frontalloben är borta. Men man mår ändå ganska bra. Och så för en annan person så ser det så här bra ut, att hela hjärnan ser jättefin ut. Men man mår jättedåligt, kan aldrig jobba igen. Och så vidare. Fick vi en fråga? Ja, förlåt att jag avbryter det. Det är jättebra. Det kommer så många bra frågor, och det är fortsatt ifrån narkolepsi som undrar om det finns någon del eller mekanismer av hjärnan som arbetar med att reglera och balansera hjärnan. Och om det finns, vad heter det systemet? Ja, det finns det. Eller rättare sagt, det finns ju flera system i hjärnan som arbetar med att arbetar med hjärnans reglering för att rensa ut signalsubstanser och för att hålla en balans i olika signalsubstanssystem. Ett av dem är det vi kommer till nu. Det här är den enda bilden jag har från min egen forskning, nämligen. För tittar man på hjärnans funktion när det gäller personer med hjärntrötthet, då kan vi faktiskt se förändringar gentemot personer som är friska och inte då har den här tröttheten i det som kallas de basala ganglierna, som är liksom kärnor som ligger mitt i hjärnan. Trots att de här personerna inte hade skador här nere, så såg man att funktionen i de områdena var påverkade. De neuronerna eller nervcellerna här signalerade inte lika effektivt, eller egentligen inte alls, till skillnad från mot hur det såg ut hos friska personerna. Och på det här sättet så kunde vi faktiskt diagnostisera vem som hade hjärntrötthet och inte, med en träffsäkerhet på uppemot 90%. Men nu är det enda studien som har gjort det på det här sättet. Jag hoppas det kommer fler, så att vi kan kunna få ett objektivt sätt att mäta det här. Men det här är bara ett av de här regleringssystemen. Det finns ju andra, det här är framförallt vad gäller dopamin, men det finns andra vad gäller serotonin, vad gäller glutamat och så vidare. Och det är ganska komplexa processer, både större och mindre system. Jag tänkte att vi ska ta en paus, men innan vi gör det ska vi göra något väldigt spännande. Hur gör jag nu då? Jo, jag tar upp den där. Så, ni ska få se en film. Där det är två stycken basketlag som spelar basket. Ett svart lag och ett vitt lag. Och det jag vill att ni gör är att ni tittar på det vita laget. Och så vill jag att ni räknar hur många passningar som det vita laget gör. Det kan hacka lite det här. Så vi får väl se om det funkar. Men vi testar så gott det går i alla fall. Där nu ser ni filmen. Håll koll på det vita laget. Snart gör hon den första passningen här. Och så räknar du många passningar. Så, då vill jag ha lite förslag i chatten. Hur många passningar såg ni?
Det är någon som såg 12, det är någon som såg 14, 10, 14. Ja, jag tror att ni har räknat ganska bra faktiskt. Vi ska se. Ni kan ha tappat någon bara här. Och här kom det en intressant fråga. Vad gör apan där? För nu ska vi köra samma film igen. Men det här kan förhoppningsvis några av er har missat. How many passes did you count? The correct answer is 15. 15 är alltså rätt. Men nu ska ni få se filmen did igen. Did you see the gorilla? Alltid när jag gör det där så är det i alla fall några som brukar missa den där gorillan eller den där apan. Och jag tror att det är säkert några av er som gjorde det också. Ni behöver inte erkänna det. Vi tar det sen. Kom ihåg den där gorillan. Vi tar en paus till klockan 9:15 och så tar vi resten av föreläsningen. Då så ska jag fånga upp den här gorillan igen. Klockan är inte riktigt 9:15 igen. Men jag tror jag börjar. Personerna, de som är kvar. Kan smita in en fråga innan du börjar? Ja, men gör det. Jag har fått en fråga. Hur kan man aktivera startmotorn du pratar om? Jag kommer in på det lite grann nu. Faktiskt. För det är en viktig del. Så att jag ska prata om det just nu när jag går in i nästa del av föreläsningen. Som är att hantera sin trötthet. Och jag har valt att kalla det just att hantera tröttheten. Och inte bota sin trötthet eller få bort sin trötthet. För det är så, det finns ingen behandling mot hjärntrötthet idag. Som har vetenskapligt stöd. Vare sig mediciner eller beteendeinterventioner. Och det ska man ha med sig. Så att vi kan inte ta ett piller eller en spruta och liksom det här bara försvinner. Och på samma sätt så går det inte heller att träna bort hjärntröttheten. Det finns massor av sådär program på internet idag med hjärnträning. Helt bortkastat. Gör inte det kan jag säga. För det tar bara tid. Ja, man blir bra på det man tränar på internet. Men man blir inte bra i vanliga livet. Och det är det man vill bli, va? Och på samma sätt så går det inte heller vila sig fri från problemen. Man kan inte bara lägga sig ner i sängen i 2 veckor i ett mörkt rum och tro att det ska bli bra. Utan det gäller att hitta balans. Va? Balans i aktivitet och vila. Och det kommer jag att komma tillbaka till flera gånger. Sen är det så här, många av de här skadorna som jag pratar om, alltså de som sker vid ett tillfälle, hjärnskador, strokes och så vidare, de blir ju bättre på sikt. Alltså de blir ju bättre över tid och återhämtning sker över flera års tid. Det är lite skillnad mot de här degenerativa sjukdomarna som faktiskt orsakar mer skador ju längre det går. Då kanske man inte blir bättre över tid, men många av skadorna blir man faktiskt bättre rent spontant över tid. Men dessutom är det här sagt att det inte finns någon behandling med evidens, så vill jag också säga att det finns saker som man kan göra för att må bättre, och det visar den beprövade erfarenheten och som inte annat så. Sen är det så, har man behandlingsbara tillstånd, medicinska eller psykiatriska, som ligger bakom tröttet, så ska de givetvis behandlas, och det är viktigt att man får en ordentlig utredning. Vad det är som gör att man är så här trött. Det kan ju vara att man har några hormonrubbningar eller att man har en depression eller ångestsyndrom som ligger bakom. Och det är ju viktigt att hantera. Men när man ska prata om just hjärntrötthet så är det allra viktigaste att lära känna sig själv. Och det innebär att ibland kommer man måste gå på pumpen för att lära sig hur man fungerar. Man måste gå över gränsen, bli för trött för att veta vars ens gränser går, helt enkelt. Men det här är ju svårt som sagt, den mentala tröttheten varierar väldigt mycket
från dag till dag, men också från timme till timme. Men ändå försöka hitta sakerna. Men vad är det som gör just mig trött? Och hur mycket kan jag utsätta mig för varje enskild sak då? Hur mycket orkar jag med? Hur ser dygnsvariationen ut för just mig? Ska jag göra jobbiga saker på morgonen eller på eftermiddagen eller på kvällen? Vad passar bäst för mig? Vilken vila fungerar bäst för mig? Är det att ligga i ett tyst mörkt rum? Eller är det att vara lite mer aktiv, ta en promenad i skogen eller bara sitta lugnt i uterummet eller på balkongen eller vad det kan vara? Har du något tips på hur man kan tydliggöra allvarlighetsgraden av hjärntröttheten till Försäkringskassan? Ja, det har jag väl. Men det bör man ta med vårdpersonalen. För det är en läkare som skriver intyget givetvis. Och den läkaren ska ju kunna intyga de svårigheter som man har. Och den läkaren måste då som bakgrund till det ha en ordentlig bedömning av ett multiprofessionellt team. Vad gäller psykolog, vad gäller arbetsterapeut, fysioterapeut och så vidare. Så att här skulle jag säga i mångt och mycket att det faktiskt är vårdpersonalen som också behöver utbildning i det här. Och det kanske går lite utanför den här föreläsningens mål. Så jag hade faktiskt en föreläsning för distriktsläkare här i Västerbotten. Det hade jag i morse för att prata om hjärnskakning och följder av det. Där hjärntrötthet är en stor del. Så att sådana insatser behövs också. Men det, ja, jag skulle säga att det går lite utanför målet för det här. Och den är ganska stor. Du vet inte vilken del av vården som kan hjälpa till med det här ifall eller så. Ja, det vet jag också. Problemet är att vården idag är organiserad på ett sådant sätt att den är organiserad efter grunddiagnos. Det vill säga, har du MS, då ska du vara på en neurologisk klinik. Har du en traumatisk hjärnskada, då ska du vara på en rehabiliteringsmedicinsk klinik. Har du psykiatrisk sjukdom, då ska du vara på psykiatri, förutsatt att det inte är för lätt psykiatri, då, för då ska du vara i primärvård. Vilket är ett problem, i och med att just det här med hjärntröttheten är ett symptom som går igenom så många grupper, och därmed bör kunskapen spridas till många delar av både den specialiserade vården och primärvården. Men givetvis på specialistnivå så ska man kräva att den här kunskapen finns, annars kan man kräva att personerna som jobbar där tar reda på det, tycker jag. Man kanske inte riktigt kan kräva det av primärnivå. Så i alla fall inte utan en bedömning från specialistsjukvården. Tack, även fast du fick gå lite utanför nu, men tack för svar. Ja. Okej, vi börjar med att lära känna oss själva. Men sen finns det lite tips också som jag ska skicka med. Och nu återkopplar vi till det sista vi gjorde för pausen. Det här med gorillorna i din vardag, det jag ville illustrera med det experimentet, det är egentligen ett uppmärksamhetstest som en gammal studie, det är att hela tiden så springer det runt gorillor i er vardag som ni inte ser, men som ändå tar energi, för som sagt, hjärnan ska ändå bearbeta de här intrycken av de här gorillorna som springer framför ögonen och viftar, trots att ni inte ser dem. Men som sagt, då är det inte gorillor där. Men det kan vara andra saker. Det kan vara radion som står på i bakgrunden hemma. Stäng av radion. Undvik den. Det kan vara så att nu har jag ett fönster här utanför, här framför mig när jag sitter och föreläser. Och så går det en massa folk här fram och tillbaka. Helt onödigt. Dra ner persiennen. Så då slipper jag de intrycken. För det är en gorilla som gör att jag kan bli mer trött.
Det kan också handla om att man rör sig på ställen på rätt tider. Handla på rätt tider till exempel. Jättebra att handla på onsdagmorgnar då det är lite personer i affären istället för att göra det på lördag eftermiddag eller fredag eftermiddag. Och så där. Så vad finns det för både ljud och rörelser i min vardag som gör att som slukar energi? Och som sagt, man kan även sätta det på sig själv för att få bort de här gorillorna. Och det pratar vi om då. Keps, solglasögon, öronproppar, hörselkåpor till exempel. För då får man bort en del av dem också. Men som sagt, mycket handlar om balans i aktivitet och vila. Och ofta är det så att aktivitetsnivån bör sänkas mer än vad man kan föreställa sig. Och det här kan ta år innan man hittar rätt nivå. Både att hitta strategier som fungerar för en själv, men också att acceptera att nej, jag orkar inte göra lika mycket som jag gjorde innan den här skadan. Och jag måste vila så här mycket för att jag ska må bra. Väldigt mycket om det här handlar ju om planering. Och jag ska visa här på kommande bilder varför det här är så viktigt. För som ni ser här, om man har för hög aktivitetsnivå, där man gör för mycket, vilar för lite, så kan det faktiskt vara så att man blir tröttare över tid. När tidsaxeln kan ju vara, det kan vara allt från timmar, dagar, månader och år. Va? Man blir tröttare och tröttare om man gör för mycket tills man helt slår i taket och så blir man, det kan bli nästan samma känsla som att man blir utbränd. Va? Medan hittar man en anpassad aktivitetsnivå, då kan man må bättre även om man fortfarande är trött. Man kanske inte är nere på den här nivån som man var liksom när man var frisk, men man mår betydligt bättre över tid. Och förhoppningsvis så kan det till och med se ut så här, va? Att man anpassar aktivitetsnivån och då kommer tröttheten gå ner. Förhoppningsvis om några månader eller några år ner till den nivån där den var innan. Men även om man inte når dit så man var betydligt bättre här nere än vad man gör om man inte anpassar sin aktivitetsnivå. Aktivitetsnivån blir för hög. Men vad är vila då? Vila ska man ju ha, ska ju vem som helst ha, och det är viktigt för vår återhämtning. Men när man lider av hjärntrötthet är det väldigt viktigt att ta hänsyn till den extra tid som återhämtningen tar. Att veta det och fundera för sig själv, vad är vila för mig? Det behöver inte vara som sagt att man ligger och sover i sängen. Det finns faktiskt aktiv vila också som promenader eller träning. Avslappningstekniker som yoga eller mindfulness och så vidare. Kunna koppla från sådär. Olika saker fungerar olika bra för olika människor. Och det gäller då att hitta den vilan som fungerar bra för just mig. Sen när det gäller just fysisk aktivitet så finns det vissa studier som tyder på att fysisk aktivitet är bra även för att sänka hjärntröttheten. Även om det är inget som tar bort den på något sätt. Men jag menar, vi mår bra i stort av fysisk aktivitet, så det är klart att personer som har hjärntrötthet också mår bra av det. Man kan fundera över det här med korta pauser och lång vila. Ofta behövs både och. Om man till exempel ska jobba så kan det vara viktigt att kunna ta pauser en gång i halvtimmen eller något som nu när vi har den här föreläsningen. Men också ha långa återhämtningar, en längre lunch där man kanske vilar, kanske sover till och med. Sömn är ju givetvis, nattsömnen är ju den viktigaste vilan som sagt. Och den kan ju vara påverkad sådär. Av tröttheten och störd av det. Men den måste man verkligen få fatt i. Undrar Nils här ifall du har några tips på hur man gör när man har barn. Man vill ju liksom inte undvika sina barn och kan vara stora gorillor men kan ju också vara energigivande. Har du några tips på hur man hanterar det på bästa sätt?
Jättebra poäng, för jag håller med dig att för de allra flesta småbarnsföräldrar så är barnen de största gorillorna. Och de vill man inte heller undvika, för de vill man umgås med, man vill gärna se dem växa upp. Det finns två saker jag tycker man ska tänka på när man lever med småbarn och har de här svårigheterna. Det ena är att finns det en annan förälder, så bör den nog ta ett större ansvar just för att man ska kunna vila själv när man har den här tröttheten. Men det är bara en del av det. Den andra delen, det är att acceptera att man har det här just nu, den här tröttheten, samtidigt som man har de här små barnen. Och veta det att de här barnen kommer att växa upp. Det kommer inte att vara lika intensivt om bara några år. Och min återhämtning, det kan faktiskt bli så att den kommer då när barnen börjar vara 6 och 9 istället för 3 och 6. Och det ser vi hos våra patienter, att patienter som lever med små barn, de har en sämre återhämtning när barnen är små, för det är så pass intensivt att leva med småbarn. Men när barnen blir äldre, så då kan ofta återhämtningen ske då, och det kanske först då man återkommer i jobb eller kan utöka jobbet till halvtid eller 75% eller fulltid, beroende på vad man har för förmågor i övrigt. Jag skulle gärna vilja komplettera om det är okej. Okay. Ja, absolut. Jag var barnbarn och blev extremt hjärntrött för 4,5 år sedan. Och då barnbarn, han var då 1 år. Och jag har kommit fram till det nu när jag lyssnat på olika sådana här poddar och sånt här, att just barnskriket har en frekvens. Så när den kommer in i hörselgången så ökar den i styrka. Och den går inte till hörcentret för att man ska kolla läget på vad är det för någonting som händer där med det ljudet, utan det går direkt till amygdalan och skapar panik. Så att mitt sätt att hantera det då, det var att ha hörlurar på med musik i hörlurarna med musik som jag kände igen sen innan. Det var precis som att det var vänstra hjärnhalvan som har kontrollbehovet. Liksom. Den kunde då lyssna på musiken och så kunde jag umgås med mina barnbarn när jag hade hörlurarna på med musik. Jag såg att läpparna rörde sig, men jag kunde inte förstå vad de sa då. Men jag har tränat upp det nu, så nu klarar jag av att vara med barnbarnen. Det var en framgångsrik strategi. Mm. Och det är en sån grej som man faktiskt kan tänka sig. Nu som sagt, man vill ju oftast umgås med barnen också på riktigt och prata med dem och så vidare. Men det där är faktiskt en idé man kan göra, att då vilan behöver som sagt inte vara att man går iväg och lägger sig och vilar, utan det kan vara att man får ett minskat ljudintryck. Det kan vara att när man ställer sig och diskar, då tar man på sig hörselkåpor bara för att bli av med ljudet både från barnen och från disken. För då får man ändå en vila för hjärnan trots att man är aktiv och gör någonting och bidrar i hemmet och så. Ja, och en annan strategi som är framgångsrik, det är just att blunda. Eftersom det är så mycket intryck som kommer i öronen. Så då har man liksom kunnat sitta med och blunda. Och så har man kunnat vara i miljön. Och så sagt till då folk att det är inte som jag har somnat eller tycker ni är tråkiga. Utan jag behöver helt enkelt bara begränsa mina intryck. Och när man då säger det på det sättet, så blir man inte själv heller så stressad av att man sitter och blundar. Utan då får de helt extra acceptera. Då är i nuläget så svårt för den här kameran, så därför jag blundar nu för att kunna prata. Men jättebra, tack. Mm. Och jag brukar faktiskt säga det gjorde jag inte på det här, men jag brukar säga det när jag har föreläsningar just för patienter. Att jag vet det, att många tycker det är skönt att blunda en stund när man sitter mitt i ett sånt här, just för att minska på intrycken. Och det är man helt fri att göra. Nu missade jag det idag, men tack för att du påminner. Kan du prata lite om hjälpmedel som vården kan skriva ut för det här? Ja, det finns ju en del
kan man säga, både vad gäller olika former av glasögon med gult glas och även frekvens kontrollerade hörselskydd så. Och de kan vara hjälpsamma, ja. Men det gäller ju där att hitta det som är specifikt just för dig och som du påverkas av. Det finns inga riktiga mirakelmedel i det, utan jag skulle säga att hörselkåpor är lika bra som de här specialutprovade hörselpropparna eller hörapparaterna. Det man får mer med det är att man mer kan vara med då i övriga delen av livet och kanske föra samtal och så vidare, men man får bort brusen och så. Så att det är ju inget som gör jättestor skillnad, men det kan vara väldigt trevligt att ha. Så. Har en som har sökt för det här hos Audionom tidigare som har avrått bestämt från att använda hörselskydd, då detta i förlängningen kan göra ljudkänsligheten värre. Ja, absolut. Och det är därför jag sa det också tidigt. Jag kanske inte har uttryckt mig tidigt där, men man får inte ha det hela tiden. På samma sätt som man inte får ha keps eller solglasögon på sig hela tiden för att minska synintrycken. För att det kommer att göra stimuluskänsligheten värre över tid. Utan man tar det vid de tillfällen då man verkligen måste. Det vill säga när man måste gå och handla när man är trött. Eller om man ska ta sig in till stan, till sjukhuset för att träffa läkaren för det här viktiga mötet. Eller ja, vad det nu kan vara. Men man får absolut inte ha det hela tiden. För då kommer det att göra att stimulöverkänsligheten blir värre. Det är helt rätt. Det här är som sagt viktigt. Att inte glömma aktiviteter. Vi har pratat mycket om vila nu. Och vi har pratat en hel del om filtrering och så vidare. Men man måste göra saker också. Både för att man ska få göra roliga saker, för att man ska må bra, men också för att man ska få känna sig kompetent, men också för att man ska få aktivera hjärnan och faktiskt få då, ja, träna hjärnan i det som den ska göra. Är det viktigaste för mig att ta mig tillbaka till jobbet? Ja, men då är det arbetsträning och den formen av aktivitet som jag gör på mitt jobb som är den bästa träningen. Vill jag ta mig tillbaka till ett ökat socialt liv, så är det som är den bästa träningen. Att träffa vänner och bekanta, samtala, ofta kanske kortare från början, en och en. Men sen kanske fler. Sådär. Här ryms också det här med att komma igång, som jag lovade att jag skulle prata om. Hur kickar man igång hjärnans kom igång-system när man ofta har svårt med just det då, att ta sig an och göra aktiviteter, om det så är bara att diska eller om det är att ta sig ut en promenad. Det är mycket av det handlar om, det är planering. Om man slipper styra själv, utan man lägger styrningen utanför sig själv, så då kan man oftast komma runt den här svårigheten med att komma igång. Har man ett schema som säger att ja, men nu vilar jag mellan 12 och 1 och klockan 1 då ska jag gå ner till stan och göra det där ärendet. Då får man ett stöd för hjärnan och då kommer man lättare igång. Man kan dessutom lägga ett alarm eller en påminnelse i telefon. Och här finns det också hjälpmedel som vården kan skriva ut vad gäller olika planeringskalendrar som faktiskt är bättre än telefonerna, för de är enklare att förstå. Men många kan ju hantera det med olika appar i sina egna telefoner. Sådär. Så på det sättet så kan man komma runt att hjärnan måste starta upp själv. Man får stöd utifrån. Även om det bara är en ringsignal i telefonen så kan det räcka för att aktivera och kicka igång hjärnan. Att tänka på det är att undvika stress. Göra en sak i taget när man gör aktiviteter, för blir det flera saker man ska dela uppmärksamhet och så vidare eller växla mellan, så blir det oftast jobbigt.
och så att ofta ha korta pauser och ibland ha långa pauser. Och hur ofta det är, hur korta de är, det beror ju som sagt på vad man orkar med. Sen tycker jag den här skylten är viktig att ha med sig. När man lider av hjärntrötthet så ska man alltid ha med sig en mental stoppskylt. Och kunna stoppa aktiviteter i tid. Och inte gå över gränsen. Även om man sitter på en föreläsning om hjärntrötthet som man tycker är väldigt, väldigt intressant. Börjar man känna att nej, nu är jag snart där att jag inte orkar mer. Att då kunna säga stopp. Och liksom, nej, nu stänger jag ner det här och så går jag och vila istället för att inte gå över gränsen, för det kan bli så otroligt lång återhämtning om man gör det. Problemet är inte om det händer ibland, att det händer ibland att man går över gränsen, det är helt okej, för det handlar om att lära känna sina gränser. Men det kan också vara värt att gå över gränsen ibland. Vill man göra de här speciella sakerna, men gå på den där konserten eller gå på dopet eller bröllopet eller vad det nu ska vara, då ska man givetvis göra det om man vill göra det och vill prioritera det i sitt eget liv. Sådär. För att gå över gränsen, man kan inte skada sin egen hjärna på det sättet genom att göra det ibland. Problemet är ju om man hela tiden ligger på en för hög aktivitetsnivå och gör för mycket. Då blir det jobbigt, då kommer man må sämre, fungera sämre och det är inget roligt liv att leva. Jag börjar egentligen vara mot slutet av föreläsningen nu. Jag tänkte bara kort prata om det här att kommunicera sin trötthet. Att prata med andra, för det är som en viktig del i det här. För många har så svårt att förstå vad det är som gör att just du är så trött. Man har ofta svårt att få förståelse i omgivningen. Sådär. Och när man ska kommunicera sin trötthet, det allra viktigaste återigen, det är att lära känna sig själv och lära känna hur fungerar tröttheten för mig, för som sagt, det ser olika ut från person till person. Men sen då kan man fundera på, när man ska kommunicera med, om man ska prata om tröttheten med andra, fundera utifrån de här punkterna. Tidpunkter. När ska jag göra det? Ska jag göra det när jag inte är som tröttast kanske? I en lugn miljö där jag verkligen tydligt kan prata om och kanske ha liksom hjärnan i funktion. Och där jag kan fokusera en stund på att berätta hur det verkligen är. Det är liksom det jag kommer att prata om nu kanske, det sättet. Men man kan också fundera på den här andra sidan. Ja, men när jag blir så här trött, när jag är i övertröttheten, i den här brain crashen, när rullgardinen har gått ner. Hur ska jag göra då? Jag har patienter liksom som har pratat med sina anhöriga om det här, liksom att de har ett särskilt tecken, liksom att de börjar banka i bordet eller... sådär. Och det kräver givetvis att det här har diskuterats då på förhand för att liksom tydliggöra det för dem att nej, men nu är jag för trött, nu måste vi härifrån. Sådär. Så det kan man fundera på tillsammans med anhöriga, för som sagt, ofta ser ju inte anhöriga heller på en när man börjar bli alldeles för trött. Fundera på vad man vill berätta. Vad behöver man berätta? Är det viktigt att prata om orsakerna till trötthet, att ge legitimitet? Ja, för vissa är det, och då är det okej. Men framförallt är det viktigt att fokusera på vad får de här besvären, den här tröttheten, vad får det följder? Hur ser det ut i min vardag? Hur kommer det påverka mig? Sådär. Vad kan jag göra och vad kan jag inte göra? Så där, vad är det som kommer att göra mig extra trött? Eller när kommer vilan se ut och så vidare? Men också prata om den här variationen som jag var inne på. Det är viktigt att prata om det här att det andra ser, förutom närmaste familjen kanske som lever med en, men det andra ser är inte verkligheten. För tröttheten varierar och jag är ute och träffar andra när jag mår som allra bäst. Det är också en viktig del.
fundera till vem som behöver vilken information kanske. Ja, familjen, de man lever med närmaste vännerna kanske behöver rätt mycket information. Chefen, arbetsgivaren kanske behöver information om hur det påverkar arbetet. Sådär. Mer bekanta vänner, vad behöver de för information? Behöver de veta någonting överhuvudtaget? Och kan man acceptera att alla kanske inte förstår den här tröttheten? För så är det att alla kanske inte gör det också. Och så hur man ska berätta. Nu har jag liksom pratat om det här som att ja, men man pratar, bara sätter sig ner och pratar med sina vänner och bekanta. Men man kan faktiskt göra på många olika sätt. Här har jag blivit alldeles förbluffad över hur mina patienter, hur uppfinningsrika de har varit genom åren. Så vissa skriver ett brev. För då kan man själv liksom välja vem som ska läsa det, man kan dela ut det. Och liksom skriva att ja, men så här fungerar jag, det här är mina svårigheter. Man behöver då inte svara på frågor och argumentera och så vidare. Ofta är det så att personer kan ta till sig saker lättare när de läser det. Det blir som att sitter det på pränt, då är det mer på riktigt så att säga. Vissa jobbar med konst och liksom gör olika skulpturer för att visa hur trött man är. Jag hade en patient som kom till mig och hade honom min samtalskontakt väldigt länge. Han började alltid varje samtal med att spela musik. Som beskrev hur det kändes för honom just då. Ibland var det liksom kaotisk sådär att dödsrock och ibland var det någon klassisk lugn och skön musik. Väldigt tydligt liksom beskrev hur han kände sig. Det finns en film också. Lena Svensk heter hon som har gjort den, eller hon är med i den. En video om hjärntrötthet. Den beskriver ganska bra hur trött det är. Jag vet inte om det finns på nätet fortfarande, men det kan man kolla upp. Så det finns olika sätt hur man kan kommunicera sin trötthet också. Så innan vi ska ge oss så tänkte jag ska återkoppla till det jag börjar med. Och det var att jag skulle ge sinnesro, mod och vishet. Ja, jag vet inte om jag riktigt gör det. Men i alla fall det man kan ha med sig. Jag gillar den här. Det här är en bön egentligen. Sinnesro, bönen heter den. Den har använts av anonyma alkoholister. Ganska länge. Och nu används den i den här tredje vågens KBT med mindfulness och acceptans och så vidare. Men jag tycker man kan ta med sig den när man lever med långvariga symptom i alla fall. Så man inte vet om det kommer bli bättre eller vet om det kommer förändras. Sådär. Om vi går igenom den liksom nerifrån så börjar det med visheten då. Vishet, det handlar ju om vikten av att lära sig mer, lära sig vad hjärntrötthet faktiskt är, kunskap, och det är det vi gör just nu. Men också den här vikten av att lära känna sig själv som jag har pratat om, och erfarenhet och veta vad det är som gör mig trött och veta vad det är som fungerar för mig när jag blir trött och vilken vila som fungerar för mig och så vidare. Mod. Det handlar ju om att veta, tänker jag, veta att man faktiskt kan förändra. De här sakerna jag pratar om nu, allting kommer inte fungera för alla er. Men någonting kanske fungerar för just dig. Och någonting annat kanske också kan lägga till på det här för att förändra ditt liv och förändra din trötthet. För det finns saker som man faktiskt kan göra. Finns det exempelvis vitaminer eller mat, någonting annat som du kan rekommendera för att stärka hjärnan? Och även, undrar jag, träning? Nej, skulle jag säga. I alla fall när det gäller kost. Alltså, ja, vanlig, alltså att äta varierat och bra, det mår vem som helst bättre av. Och att vara fysiskt aktiv mår vem som helst bättre av. Men att göra det med ett särskilt syfte. Att hjärnan ska bli stärkt och må bättre sådär. Det kan vi inte rekommendera. Lev hälsosamt. Det kan vi rekommendera, men egentligen inte mer än så. För det finns inga sådana indikationer på att man ska äta några särskilda vitaminer eller kosttillskott eller någon särskild diet eller något sånt. Balanserat och hälsosamt. Då mår hjärnan. D-vitaminer har jag hört väldigt mycket om. Att ja, det ska hjälpa.
D-vitaminer är bra, men jag menar, gå ut på sommaren så får du D-vitamin. Och så kan du ta D-vitamintillskott på vintern om du vill. Men det är inget som kommer att förändra såna här saker. Jag ser, jag har en fråga. Ja, precis. Det. Sista punkten är det här med sinnesron. Det kanske är det värsta här. Och sinnesro att acceptera. Det handlar om en känslomässig bearbetning. Att ja, det är en sorgeprocess skulle man kunna säga. Att sörja, det är som att gå förlorat, att man inte fungerar som tidigare, att man har de här svårigheterna. Sen skulle jag säga att acceptans, det handlar om att aktivt välja att se verkligheten som den är. Många tycker att acceptans, att acceptera, är liksom att ge upp och bli passiv sådär, eller försöka vända något negativt till något positivt, och det är inte det det handlar om. Utan det handlar om att säga, ja men jag har de här svårigheterna. Och det är verkligheten just nu. Och så handla utifrån denna verklighet för att man ska må så bra som möjligt. Vissa vill kanske byta ut det där begreppet acceptans till att lära sig leva med. Och det får man absolut göra. Men jag tycker att just acceptans är ett fantastiskt begrepp. Att se att ja, men så här är det. Nu är det bara att göra det bästa av det. Jag behöver inte tycka om det. Jag kan hata min hjärnskada och jag kan hata den här hjärntröttheten. Men det är så här det är. Och nu får jag göra det bästa av det för att jag ska må så bra som möjligt. Och det här är givetvis Frida en process. Frida har räckt upp handen här också. Förlåt Nils. Men Frida hade en fråga som har räckt upp handen. Ja, men kör Frida. Ja, men okej, då kör jag. Du fick prata färdigt annars om du vill, Nils. Ja, men ge mig bara en minut så är jag klar. Ja, absolut. Gör så, kör du. Nej, men det jag bara vill säga om det här, att det här är en process som tar tid. Man kan inte tro att efter några månader eller kanske ens efter ett år så är man igen det här, att man har den här sinnesron att acceptera. Utan det tar tid, det tar år och det behövs stöd i det här. Ibland av professionella, alltid minst av anhöriga, folk runt omkring sig för att man ska nå det här. Men till slut så har de flesta förmågan att nå den där sinnesro. Så det är egentligen det jag vill lämna med. Den här bönen som den är egentligen. Och så lämnar jag en liten webbadress här. mf.eu, det är från Göteborgs universitet. De har ganska mycket skrivet om hjärntrötthet på den här sidan. Där finns det både små foldrar och broschyrer och informationsblad, både till en själv och som man kan lämna till anhöriga, som kan vara bra att läsa om just hjärntrötthet. Så, det var sista sliden jag tänkte visa. Då, Frida, kan du köra din fråga? Ja, jag vet, jag ska se vart min fråga leder till, men du har ju touchat ämnet hjärnskakning här några gånger, även kallat då mild traumatisk hjärnskada. Och jag hörde ju du sa det går inte att träna bort hjärntrötthet, men vi vet ju också att det visuella systemet kan påverkas vid hjärnskada, traumatisk hjärnskada, speciellt mild traumatisk hjärnskada. Vilket jag har suttit med då, därför det kommer bli lite hjärnskakningsrelaterat. Och att till exempel visuell process, eller process av med visuella systemet då, skapar en, eller är relaterat till mental trötthet. Och då vet vi också att om man tar specifik individanpassad visuell rehabilitering, kallar jag det. Mina försäkringskassahandläggare kallar det synträning. Och min neurooptometrist kallar ju det hjärnträning. Då kan vi ju faktiskt återträna funktionerna. Och hjärntröttheten, ja, om jag inte ska kalla det försvinner, så i alla fall drastiskt minskas. Vad säger du om den forskningen? Absolut. Alltså, både den där synträningen och även så kallad vestibulär träning för att hantera balanssvårigheter och yrsel, där har vi ju faktiskt rätt bra evidens för att de delarna fungerar och lindrar de symptomen.
Och när man lindrar de symptomen vad gäller perceptuella störningar eller yrsel, balanssvårigheter, då kommer hjärnan behöva jobba mindre med att korrigera de delarna i vardagen, och då kommer hjärnan bli mindre trött. Så då får du ju en följdeffekt på hjärntröttheten. Absolut, det får du verkligen. Och det precis det jag var inne på, att har man behandlingsbara nedsättningar eller symptom, det kan ju vara precis det vi har varit inne på nu, det kan vara psykiatri, det kan vara smärta, huvudvärk och så vidare. Behandlar vi det effektivt, då kommer även hjärntröttheten att minska. Men att träna hjärntröttheten i sig eller träna specifika kognitiva funktioner, uppmärksamhet, minne och så vidare, det har vi inget stöd för. Nej, inte minne. Nej, det där har jag inte. Minnet har ju som sagt liksom blivit bättre av att återträna visuella funktioner. Detta är bara ett jättegenerellt. Jag har haft väldigt många problem. Jag har haft en väldigt komplicerad bild. Men det visuella systemet har ju varit en avgörande faktor när det kommer till exempel till läsning. Och det här många säger, många kallar ju det att det blir mycket intryck. Men när min hjärna då sen kunde sätta ihop två bilder till en, så blir det ju inte, det är ju inte för många intryck. Det handlar ju bara om att det har blivit en kommunikationsmiss i i hjärnan, i systemen helt enkelt. Och det du påpekar nu tycker jag är jätteviktigt, att det är därför det behövs en ordentlig utredning och en ordentlig bedömning även av lättare skallskador som en hjärnskakning är, för att man inte ska gå på och försöka då hantera eller acceptera symptom som man faktiskt skulle kunna behandla om man hade bedömt att de svårigheterna fanns. Ja, men det är bra att du säger det, för det var ett av de problemen. Det jag upplevde var jobbigast när jag var hos rehabiliteringsmedicin för 3 år sedan var det att då visste jag redan att jag satt med visuella besvär, och det enda jag får är hanteringsverktyg eller acceptansverktyg, och jag blev bara ännu mer frustrerad för att jag ville rehabilitera orsaken. Ja, men, precis. Sen är det individuellt givetvis, men intressant område. Tack för din föreläsning, Nils. Fler frågor? Vi hade väl tid ända till 20:30, tror jag. Jag tycker det har varit en mycket bra föreläsning. Och otroligt tacksam att du ville vara med och ställa upp på detta. Och jag hoppas det finns ytterligare någon fråga till. Jag vet inte om det var något mer på chatten kanske. Jo, det var hur vi sen ska dela med oss av den, och det kommer att delas med via Nebro och via YouTube-kanal här framöver. Så att ni som har varit med på föreläsningen kommer att få mail om den när vi är färdiga med redigeringen och så. Jag hade någon fråga. Jag har lyssnat på någon sån här hjärnforskare som menade på att den flesta delen i själva hjärnan, de cellerna, är egentligen som sköter kommunikation emellan och upp till hjärnbarken. Och när det nyfödda barnet föds så är det alldeles fullt med signaler som går hej vilt liksom i hjärnan. Och sen så beroende på hur de använder sina signaler så dör de andra liksom bort. Så det blir nästan motorvägar med kommunikation i de här cellerna. När man har varit med om något traumatiskt grej så svullnar det väldigt, väldigt lite i hjärnan. Men att det blir ett litet avstånd mellan de här cellerna så att den kemiska reaktionen inte funkar riktigt som den ska. Utan en signal går in och sprider sig liksom, istället för att ta motorvägen. Så börjar den gå på småvägarna och då tar det jättemycket energi av oss. Mm. Är det någonting som du har hört någonting om? Ja, det har jag hört också. Det är ju väldigt förenklad förklaring.
Och jag skulle snarare säga att det stora problemet är när man får skador i hjärnan att signalerna inte kommer fram helt enkelt, att man då fortsätter kämpa för att få fram signalerna. Men det är klart att skador i hjärnan också leder till en ospecifik signalering som gör att man blir mer trött. Absolut, absolut. Och så något som vi pratade om också då för några veckor när vi pratade med du och jag, Nils, var just det här att alltså hela livet så fortsätter det att skapas nya hjärnceller. Ungefär kanske 500 per dygn, men att de då, om de inte används, så läggs de i soptunnan i hjärnan så att säga, och på natten så rensas den här soptunnan ut. Och då vill det ju till att man verkligen sover bra, om det nu finns mycket som behöver rensas ut. För annars så blir det ju att vi får väldigt överskott av döda hjärnceller i hjärnan, och det kanske inte är optimalt för vår funktionalitet så att säga. Nej, men givetvis så är sömnen är central för hjärnans plasticitet, så är det. Och i plasticiteten så gäller det ju både då, att faktiskt kunna använda de nya hjärncellerna, men också då, som sagt, att kunna hantera avfallet och få undan celler som inte behövs, precis som för det lilla barnet i utvecklingen. Och det här med plasticitet, då är det ju egentligen att bara som det här att lyssna på din föreläsning nu eller att föra en diskussion egentligen bygger om hjärnan på oss. Mm. Så att vi behöver ju liksom nya utmaningar och sånt för att vi ska, och då även kanske i känslan som du sa där med att man accepterar, att man då fokuserar på det som man ser ger energi istället för att gå ner sig på det som inte funkar, utan bara se de här små, små framstegen varje dag och välkomna dem och även fira dem, så att säga. Har en bra fråga här. När inte primärvården förstår sig på konsekvenserna av en hjärnskakning, vet du vart man kan vända sig då? Ja, och vi har fått ett bra svar i chatten längre ner. Jag tycker att när det gäller hjärnskakningen så ska man bara få en bedömning på en rehabiliteringsklinik, alltså en neurorehabiliteringsklinik. Nu vet jag att det ser väldigt olika ut i landet. Halland har jag faktiskt inte koll på om jag ska vara ärlig. Men det är så, vissa rehabiliteringsmedicinska kliniker tar bara endast in personer som har dokumenterade skador i hjärnan, alltså blödningar eller krossskador i hjärnan. Medan andra tar in även personer med hjärnskakning, vilket vi gör till exempel i Umeå, och det gör de i Sandviken också, vet jag. Och får man inte remiss via hälsocentralen så kan man faktiskt skriva egen remisser idag, och då får man ju en första bedömning av den rehabiliteringsmedicinska kliniken, och oftast ett besök med läkare som då gör en första bedömning, och bedömer de då att man är i behov av ökad neurorehabilitering, då skriver de det tillbaka till hälsocentralen, och då är det sällan problem att få en remiss för specialistvård. Så det här att använda egen remisser, och det gör man idag elektroniskt via 1177, och det kan man göra till hela Sverige, det är något jag verkligen rekommenderar. Det har verkligen varit en jätteintressant föreläsning, och jag tackar Karina för att jag fick vara med och hjälpa till, men även lyssna. Väldigt, väldigt intressant. Mm. Ja, vi vill verkligen tacka stort för att du ställde upp, och det känns som att vi kommer att sprida denna och många kommer att ha väldigt stort glädje av den. Tack så mycket. Ja, men det hoppas jag. Ja, men tack så jättemycket. Jag har ingen mer fråga annars. Säkerställa det. Yes. Nej. Tycker jag väl inte att det var. Då tar vi och stänger ner för dagen. Mm. Ja. Ha det bra. Tack så jättemycket. Hej då.